Tjena Anton. Hur går det? Det går så bra. Det blir så fint. Det blir fint? Som ett halsband. Hur ska det bli att debutera som Mahlersångare då? Det är bra. Ja? Jag är lite nervös. De andra som jag har gjort ett par gånger. Men du är bra. Man står lite i underläge. Ja. Fast det kommer bli en sucke för dig. Ja, hoppas det. Det ligger, eller känns bra. Ja. Det ligger bra. Och så har du målat skallarna. Ja, det är som är det bästa är. Man är målare på köpet här nere. Ja. Fast jag är lite mer högre rankad än de som bar här. Ja, det är bra. För jag har ju ändå ett yrke, va? Ja. De bär ju bara. Ja,